Hej och välkomna till Figwip och en underbar historia om en liten man som heter Whippet som ska utforska Stures stuga. Det här ser inte ut som en jävla stuga, bara så du vet. Förbannade. Den här lampan är lite trasig. Vaktmästaren kommer snart. Och ska jag behöva läsa? Ska jag behöva läsa allt det här? Skämtar du eller? Jag vill ju bara spela. Ska jag behöva... Denna bana är skapad till minnet av Sture. Han har inget minne. Okej. Banan är banan. Banan är skapad av UFO. Tror jag. Även Figifikon var nog med, tror jag. Den softisen var med och byggde, tror jag. Sen vill vi tacka någon... Shit, jag kan inte orka att läsa. Jag hoppar fram här. Agata, eller ni spelar, kolla YouTube-kanalen. Och nu börjar de göra reklam. Dra i spak. Okej, tryck på... Dra i spak. Dra först i spaken. Vi start. Det är här borta. Läs skiten i kistan, tack. Bakom det finns en portal. Dra i skiten. Och vad händer där? Stuga i stuga. Av UFO-SXM, Figgen och Softies FFS, Dual Gaming och Dual Dream Extra. Du och ni är ute på en campingtyp på semester i det underbara Sverige. När kartan börjar så har du nyss vaknat efter en kör natts sömn. Du hittar instruktioner när du är inne i äventyret. Ha så kul! Hej! Till den som nu läser detta. Tänkte besöka min farbror Sture, men han är inte hemma. Så jag gick på tur i min lilla lösa kofta istället. Jag har lite mat här, men Sture har nog mera. Sov gärna i mitt tält om du är trött vid en sida. Igår natt lät det konstigt. Ja, konstigare än vanligt från Stures stuga. Kanske värt att titta till honom. Men jag är ju inte här. Så du får göra det. Med väl nya hälsningar, Runar. Okej. Så Runar vill tydligen att vi ska sova. Nej, okej. Runar vill att vi ska kika till honom. Jag får fan läsa en gång till. Ska se här. Kanske värt att titta till honom. Okej. Jag vet inte, jag fick två stycken jävla... Okej, skit. Sparplats. Jag ska trycka på den här för då sparar jag mig själv förmodligen. Okej, vi fortsätter. Nej. Jaha, det här är Stures stuga. I see now. Här odlar Sture. Tror jag. Vad är tror jag för någonting? Vad fan odlar man då liksom? Här odlar Sture, tror jag. Ge mig ett kommatecken liksom. Ska vi se. Stures dagbok. Nej men. Det här är alltså det Stures dagbok. Ja. Hej dagboken. Idag gick jag på en rundtur och hittade en hemskt gömd filur. Det var Harald Tröjtinger. Jag slog ihjäl honom med min sko. Sen gick jag hem. Hur hände på bladet? Väl hemma så satte jag på en kopp te. Och slog på tvn. Och ve och fasa vilket program jag såg. Det var 24 karat på kanal 1. Gick det på kanal 1? Nej, fan. Jag tror den gick på kanal 4. Kanal 1 kanske. Fyra bubblan var tröst det var. Och Harald var med blä. Vänd på bladet. Okej. Men det är inte därför jag... Jag har så jävla ont i halsen när jag pratar så här. Men det är inte därför jag skriver här. Det här är min spröjlans nya dagboken. Okej. Jag har hört att man ska referera sin dagbok som dagboken. Inte som vinerbröd. Vinerbröd. Jag verkar ha tappat bort nyckeln. Jag verkar ha tappat bort nyckeln till min stuga. Jag var mitt i ulliga lager som är totalmörkt. Och där tappade jag bort både min själ och mitt sinne. Men det viktigaste var att jag tappade bort nyckeln till min stuga. Tror jag. Sture. Stuga. Vänd. Och... Nu är det dags att vända blad. Jo. Det stämmer. Sture stuga är fin och välpolerad som en nyvaxad Mondeo.
Undrar vad man använder för vax. Jag ska försöka hämta den imorgon när jag vaknar. Och vad är det här? Är det någon som knackar på min dörren? Vem där? Hallå? Varför skriver jag vad jag tänker för? Det är dags att vända blad. Oj, det är någon utanför min dörren. Nu, det är någon utanför dörren. Nu slog dem in i min dörr. Aj, aj, aj. Det där gör... Aj, aj. Usch, fi, aj. Vi hörs dagboken. Jag måste ta hand om några inkräktare. Okej, det är han har fått stryk, stackaren. Nu ska vi se så att jag tittade i vad jag hittade i. Fick det var tomt. Okej. Här bor Sture. Tror jag. Det är någon riktigt glömsk kille som har skrivit de här skyltarna i alla fall. Okej. Det är det nu man ska utforska. Tro. Okej. Här var det ingenting. Här var det jävla dagbok. Flytta dig från min... Bort från min grej. Ävligt, jag kommer fan inte ihåg vad jag läste precis. Men det går bra där med. Och här var det järn. Jag måste ha en pickaxe. Får man... Vänta nu. Får man slå sönder saker? Okej. Kunde du inte sagt det lite mer karaktäristiskt? Jävla sopa. Okej. Här är det jävla vatten. Alltså, jag tycker inte om vatten. Det är så jäkla kallt i vatten. Åh, här är den kista. Här är det en kista. Jag kommer inte in, som hon ansa. Nu ska vi se. Där. Åh, en diamant. Tack ska du ha. Man fick inte slå sönder saker. Nej, okej. En diamant till Mr. Joke Love. Okej. Joke Love. Va? Är det nu man ska springa runt? Vänta, nu här har jag inte varit. Här vilar Tom Cruise. Här vilar Nej. Här vilar... Vadå dvärgvippigt? Jag står ju här för fan. Här vilar Sture, menar Margareta. Okej. Kan man inte öppna den här eller? Jo, det kunde man. Bara laggade lite. Oj! Tjoflöjt. Ska vi se. Är det parkour som gäller där? För det är jävligt duktigt. Och där inne är en tratt. Ja, det är tratt. Nu ska vi se. Nu tryckte jag. Okej. Okay. Kan det hända någonting eller what the fuck? Hopp! Där han, oj, jävla, oj, ja, det var okej. Okay. Det rörde sig, det rördes. Hej. Då antar jag att man måste trycka på den här igen. För att stänga grejerna. Så. What even is this? It's a dark. Tror jag måste, nej, här var det mört. It's a dark place. Where only the souls can live. Okej, kom. Okej. Åh, är den sista. Äckliga, läbbiga ljud alltså. Usch, han är med igen. Det var ett läbbigt ljud. Ja, tyst människa. Det låter som en ghast som dör. Jag skulle aldrig palla med att spela skräckspel. Alltså jag skulle det skulle jag inte palla med. Hej, hej, hej. Jag skulle fan hoppa till vid varenda hörn. Så, 3 diamanter, en chopp och en två äpplen. En, två äpplen. Då är det dags att gå ut igen. Jag sa en spak. Fan, lyssna med röven. Jag fick en spak också.